Viktor Claesson, det är dags för Blåvitt hemma. Hur tänker du kring de här matcherna just mot IFK Göteborg? Nej, det brukar alltid vara roliga matcher. Mycket folk och nu är det extra mycket som står på spel också. De ligger fyra och vi tre, så alltså det är en rolig match på alla sätt. Blir det en extra tändvätska för er eller blir det en press? Nej, mer tändvätska än press skulle jag säga. Nu har vi inte spelat match på länge heller, så det ska bli kul att sätta igång. Och så är det mot Blåvitt också, så är det extra kul såklart. Mm. Blåvitt hade ju en väldigt bra period nu innan det här lilla uppehållet. Och vi spelade i Europa League och täta matcher och sådär. Tror du att det här uppehållet har gynnat oss mer än Blåvitt kanske? Svårt att säga. Men det känns i alla fall att man är mycket piggare i benen och det tror jag på så vis gynnar det oss att vi har haft lite uppehåll nu. Så jag tror vi kan komma tillbaka starka och vi har haft en bra träningsvecka här innan matchen, så det känns bra. Mm. Träningen idag då, hur vill du beskriva den? Det kändes som att det var mycket intensitet i den och mycket vilja och laddning. Ja, den var rolig. Det var en bra träning, det var mycket bra tempo och så var det en del taktiskt också inför matchen. Så nej, det var en bra träning. Mm. Hur vill du beskriva matcherna mot Blåvitt då, rent spelmässigt? Alltså, vad brukar det bli för en matchbild när ni två möts? Det brukar vara ganska tillknäppt, de matcherna jag har varit med. Hoppas att det kan bli lite mer öppet den här gången, men vi ska vara tajta bakåt men ändå göra några mål framåt, hoppas jag. Några speciella spelare eller några speciella konstellationer i Blåvitt som ni måste se upp med? Ja, bra fråga. Det var väl Vibe på topp som har gjort mycket mål. Han får vi se upp med. Och sen är de ju starka i luften och på fasta situationer alltid. Så där får vi vara vaksamma också. Men vi brukar kolla mest på vårt spel och kommer vi upp i bra standard så ska vi ha en bra chans. Mm. Tittar man på många matcher så även här hemma i år så har vi kanske inlett lite svagare än vad vi sedan har kunnat prestera längre in i matchen. Mm. Hur ska man tänka för att liksom komma ut och köra fullt från början? Liksom? Vi har snackat lite om det också. Men det kan ha haft att göra med våra täta matcherna innan kanske. Mm. Man har inte riktigt vågat gå för fullt från start utan man har sparat lite till slutet. Men nu har vi pigga ben och jag tror att vi kommer... Det var en helt annan tändning från start nu mot Blåvitt. Om du tittar på din egen säsong då, 2014, hur skulle du vilja sammanfatta den så här långt? Nej, men det har gått bra tycker jag. Jag har fått spela mycket från start, mer än vad jag har gjort de andra åren. Och jag har spelat central mittfältare också mycket, vilket passar min spelstil bra. Så det har känts fint och jag har kunnat göra några poäng också, så det är bara bra. Den här derbykänslan då som blir när Blåvitt och Elfsborg möts. Hur är den som spelare liksom när man går in och beskriva? Det är jättekul. Det är inte så många matcher per år som är sådana publikmatcher här på arenan när det blir fullsatt. Och nu hoppas jag att det blir det på söndag. Ja, det ser positivt ut i alla fall. Ja, så det är verkligen roligt och det brukar vara lite tif och det blir ju någonting annat. Det ska bli jättekul. Önskar vi dig och laget lycka till, Viktor. Tack. Matchen på söndag mot Blåvitt 17:30.